Hejsan! Felix heter jag och är produktspecialist hos Ping. Idag befinner vi oss här på Barsebäck och i deras fina studio. En plats likt många andra där man kan boka in sig för en custom fitting. Och en custom fitting då, det är någonting som egentligen alla golfare borde göra när de ska testa ut nya klubbor eller köpa och uppdatera ny utrustning. Så om ni hänger med här så ska jag visa varför du och alla andra borde boka in sig på en custom. Om vi kommer in här i studion så ser vi att det finns ett ganska brett utval av både olika modeller, både på träklubbor och järnklubbor, men även skaft. Ett brett utbud för att kunna passa rätt för varje golfare. Men varför ska man då göra en custom fitting? Och för dig som kanske är lite nyare in i golfen och tänker att det är väl bara ta någonting första bästa, så ska jag förklara lite mer kring våra förutsättningar. Bland annat om vi kollar på kartan här. Så custom fitting, det handlar ju om att skräddarsy klubbor efter dig och dina förutsättningar. Både baserat på hur lång du är, men också då måttet eller skillnaden på armlängd, benlängd. Så hur långt vi har ner till backen när vi ställer oss uppställda. Så om vi kollar på kartan här så kan vi mäta av lätt med hjälp av längden på spelaren och även längden från handled ner till backe. Både vilken längd man borde ha på klubborna, men också vilken livevinkel, alltså lutningen på skaftet ut ur klubbhuvudet, om den går ut uppåt eller lite lägre helt enkelt. Så när man bokar tid för en utprovning, då kommer vi då börja med att hitta rätt längd och rätt livevinkel för spelaren, men sen också hitta rätt modell för att ge dig själv förutsättningarna att få så bra resultat, så jämn träffbild och så jämn bollträff som möjligt. Men också tillsammans med skaften som vi också har här, att vi får ut rätt typ av bollflykt och hitta en bra blandning av träffbild men också längd i slagen. Så tveka inte, utan boka en utprovning och testa så att du får rätt utrustning för dig.